Tjenare allihopa! Idag är det dags för en Q&A. Idag har jag också med mig en speciell vän. Gör er redo för att träffa Fredrik Redelius! Jag får spela det här. Men vi hoppar. Och Fredrik har hjälpt till med filmerna. Så utan Fredrik här så hade ni inte sett några filmer. Nu är det väl att ta i lite. Jag försöker hjälpa till lite och vi försöker få en film här utav Eriks resa helt enkelt. Idag ska vi svara på frågor. Jag har inte sett frågorna så det här blir väldigt spännande. Ja. Hur känner du hittills just nu egentligen? Det blir bättre och bättre. Men det är ju svårt att hålla sina gränser. Jag tror att det kommer att vara den största utmaningen. Att inte göra dumma saker. Men vad är dumma saker? Ja, det är att du ska få minsta lilla hjärnskakning eller vad som helst. Det är ju fatal för dig. Alltså det är ju det som är grejen. Ja. Ville Kullenberg saknar de här härliga vloggarna. Ja, vi fattar. Kommer ni att fortsätta med Skata Sweden lika mycket som ni gjorde förut? Ja, vad hände där egentligen? För ni som har följt oss länge har ni ju sett att vi gjorde liksom en vlogg varje dag i 60 dagar. Att inte ni blev helt galna bara efter det projektet egentligen. Vi blev lite galna. Svarar vi på frågan? Vi fortsätter helt enkelt. Ja. Skatan fortsätter. Då är det John Selvin. Kommer en längre version av dokumentären? Det handlar ju om dig Erik och din väg tillbaka egentligen. Och hitta ett, ja, hållbart, men ett hållbart liv med mindre risker. Framförallt i skidbacken. Du ska ju kunna bli gammal också. Så det kommer definitivt att komma en längre version. Tänker Erik liksom 80 år. Ja, jag kan mycket väl tänka mig det. Fredrik Nilsson, är det frostigt mellan er på Skata Sweden, Elis, Erik och Oscar? Är det en dålig stämning där? Nej. Elis, han håller på och jobbar på tv. Hallå! Jag jobbar här på Breaking News med Jessica Almenäs. Ja, vad ska jag säga? Det här vi har sofforna, så det är här då programledarna sitter. Och våra kära gäster, där de kan sitta och prata lite fint om varandra. Och sen har vi ju då loggan, det här vi är. Och det toppet är då. Vi har en stor trampett här framför. Så springer man, hoppar på den. Så har man en overall med cardboardband. Så fastnar man på väggen, så här. Nej, på riktigt. Ja, det är svinkul kan jag bara säga. Nej, de går sönder jättelätt så vi får inte testa. Jag har gjort det 2 gånger. Jag var testperson. Men vi kan ju se när Måns Möller och Ösnödjan hoppar. Det är inget att vänta på. Var rädd om kulorna. Ösnödjan är då, Tommy! Jag har ont någonstans jag inte vill prata om just nu. Ja, och sen här har vi då desken. Det är här de sitter, programledarna. Så säger de ju... Jajamän. Hej och välkomna till Sveriges aktualitetsprogram Breaking News med mig, Jessica Almenäs och Elis Karlsson. Och ikväll, SVT tycker att vi är idioter. Nästa grej. Erik Wennberg filmar den allsmäktige Elis Karlsson. Ja, som sagt, Elis Karlsson, den allsmäktige, vad har vi idag? Jo, han är med i Skata Sweden. Men vad gör jag då när jag jobbar här? Jo, jag brukar ju stå här borta, bredvid kameran, så jag inte syns i bild. Så står jag här med mitt lilla papper och kollar så att allting följs och går bra. Ska jag ibland i reklamen eller någonting springa in, fixa någonting. De här kanske behöver någonting. Publiken kanske behöver något. Ja, hej och välkomna till Breaking News. Ikväll så kör vi live allesammans. Och, alloj. Här kom det någon. Här kom det någon. Blev det lite stelt, Elis? Ja, det blev väldigt stelt. Jag brukar inte göra det här jätteofta. Men jag tycker det är lite så här nervöst att göra det här. Ja. Ungefär det jag gör. Det var så länge sedan jag gjorde det här, så jag är inte den här så hej, så hå! Utan det är så här, ja, hej allesammans. Jag har jobbat för mycket bakom kameran, så jag vet vad jag vill ha när jag är där. Därför jag pratar lite annorlunda. Jag har blivit för professionell. Jo, men det är självklart att det kommer synas mer av mig. Jag kommer vara framför kameran. Jag säger bara tack för mig och tillbaka till Erik. Det här var Elis från Breaking News. Och nu ska vi tillbaka till frågorna. Är det frostigt mellan er på... Nej. Elis på och jobbar på tv och Oscar jobbar uppe i Åre och bygger hus. Ja, det här är väl ändå roligt. Jag köpte ett hus för att bo i. Det går inte att bo i, så jag har köpt ett till hus. Men inte bara ett. Det ska komma ytterligare till sånt här. Jag får dem ett slag här.
vilket slag. Det går inte att andas där inne. Det är ett jävla moln av rök. Du vet, vi är ju då bastu hela huset, va? Ja, så jobbar vi. Så vi gör bara lite olika grejer just nu. Hur ser planerna ut för vintern, undrar Ebba Lomander. Ja, hur är planerna? Du har ju faktiskt varit iväg till Mexiko. Du så stilla är det verkligen inte egentligen. Nej. Ja, då är det väl från Mexiko då. Där min tjej körde VM i wakeboard. Och det såg ut så här. Tack. Oh! Oj, oj. Det blåder. Nu kör vi det. Kom igen då. Såja! Det gjorde det! Åh, oh, jävlar! Ja då! Wait for the night. Stand here a while. Take a coolt va? Coolt va? Otroligt häftigt. Jag är fan för imponerad. Men jag kan inte berätta allt därifrån. Nej, jag håller det som att jag inte åkte något. Jag testade faktiskt lite grann. Det är det här som jag känner. Det här vi måste ringa den här terapeuten och prata med så att vi verkligen... så att det blir rätt där. Ja, men... Men du måste hålla dig. Alltså på riktigt. Det är ja, det som är skillnaden. Jag vet. Ja. Men alltså... det här känns inte så bra tycker jag. Vi tar nästa fråga och så pratar vi allvar sen. Du, alltså efter kraschen och allt. Ni kan tänka er. Gå och lägg dig i ditt sovrum och gå inte därifrån först på 3 veckor. Och du får inte ha med dig någonting in. Allting ska vara gendraget. Så kändes det. Eller så var det. Så var det. 3 veckor är ett lång tid. Man brukar säga att om man skulle lägga sig själv i ett mörkt rum i 3 veckor och inte prata med dem, så blir man ju galen. Du gjorde det för att bli frisk. Det är liksom rätt sjukt på sitt sätt egentligen. Elvira Göransson Örnbom frågar, vilken linje gick ni? Jag och Oskar gick i Åre gymnasieskola. Och vi gick ekonomi. Men vi gick ju där. Jag vet inte riktigt om vi gick klart skolan. Men vi gick i Åre gymnasieskola. Okej, du vet inte om ni är klart. Jag tror den här hjärnskadan blev lite allvarligare än vad vi tror. Vi blev faktiskt utskrivna. Shit. Ja, vi djupar inte mer i den. Ekonomi alltså. Ja, nu tar vi den här. Jag ska ju åka. Du ska inte åka någonting. Mer än bil. Nej, jag ska åka till en kompis som har byggt en träramp. Kunna lasta snö på så han kan ställa den in i en stad. Mm. Så han kan flyga upp med skidor. Så det ska vi testa. Du kan hålla en kamera. Ja, det var det som var tanken. Exakt. Oh, vem äger huset ni bor i? Ni eller era föräldrar typ? Det är mamma. Glida liv alltså. Vadå glida liv? Shit, hur många frågor det är. Vi får snabba på. Och när kommer ni att lägga ut fler skidvideor under samma person Raven här? TP Raven under... Det får jag fråga läkaren imorgon. Ja. Hamburgare eller pizza? Jag kan inte bestämma det. Om jag fick äta pizza hela mitt liv eller hamburgare hela mitt liv? Hamburgare. Bra. Okej, Braxtech undrar. När kommer ni ner till Stockholm, boys? Är det Stockholm? Eivind Andersson, det har gått ett tag sedan ni uppdaterade senast förutom att Erik varit skadad. Vad har ni haft för er? Jag har ju vilat. Så det är först nu jag börjar få göra lite grejer. Mm. Olle Råbom undrar här, hur mår Erik? Hjärnskakningen hände väl i vintras? Är han frisk nu eller? Nej. Och det är väl där som är frågan. Hur frisk kommer man att bli och hur lång tid tar det? Och imorgon som sagt är en viktig dag. Det är bedömning på hur bra jag mår. Han tycker jag, Liam Karlsson undrar, vad är det sjukaste tricket? Switch dubbel rodeo på blades. Vi ska åka Erik åka slalom igen. Han är ju en riktig legend, undrar John de Klerk. Åka slalom kommer du kunna göra, men det är mindre risk i backen. Fredrik Nilsson undrar, hur kan man träffa er och kommer ni någonsin börja vlogga igen? Jag klarar inte av så mycket folk just nu. Så jag klarar typ av att vara med 3-4 stycken. Max 4. För om det blir fler människor så blir det för mycket ljud och grejer. Och då blir jag trött och får ont i huvudet. Ja, jag måste väl må lite bättre för att kunna träffa fler människor. Men det är ju ansvarar oss som är runt omkring och försöka. Men du, att du själv också säger, nej nu orkar jag inte. Jag vet vi pratade i telefon om dem så bara blev du tyst. Och jag bara, hallå. Och vad hände då? Du försvann bara. Det blev för mycket bara. Ja, men då stänger du av naturligt. Nej, jag märkte inte ens det. Så ibland så blir det bara så att jag...
Hur kan man öva upp det så du kan säga nej men nu orkar jag orkar inte, jag måste ta det lugnt. Ja, men jag har, tycker jag är ganska duktig med. Det är ju svårt när man vill vara med folk också. Mm. För det är jobbigt liksom om det blir så varje dag. Det blir så här, okej, nu måste jag gå och lägga mig en timme. Mm. Det är inget roligt. Mm. Så jag gjorde ju för mycket förra veckan. Men jag var så mycket med filmen och släppa filmen. Jag sov hela helgen. Jag åt bara mat, det var då jag var vaken. Då kändes det som att jag var tillbaka 6 månader i tiden. Ludvig Linderås, kan ni ha ett fanträff i år under den här vintern? Det såklart, vi måste ha någon fanträff någon gång. Ja, men det låter väl spännande. Så ni får väl bara hålla koll på kanalen så säger vi till. När kommer den långa filmen släppas? Jag tror det kommer ta minst ett år, i realistiskt tror jag. Din rehabilitering och återgång här, den tar ju tid. Och vi vet inte hur lång tid den tar. Och det är det vi vill ta på allvar också och följa så att man också förstår det. För det är ingen quick fix. Oh well. Nu ska jag dra till Åre och träffa läkaren och se vad de säger att jag får göra. Jag hoppas ni tycker om Fredrik. Han är snäll och jag gillar han. Och han ska testa att åka Blades. Ja, då slutar jag här. Hej då. Åh, gud vad roligt. Det är utmaningen för mig.